Sedan 1987 har Ruter Dam arbetat för att få fler kvinnor på höga chefsposter i stora företag. Idag, över 36 år senare, har 1450 kvinnor gått det ettåriga chefsutvecklings- och mentorprogrammet. Och näringslivet har fått fler kvinnor på höga chefspositioner. Gunilla Arén startade det första programmet 1987. Hon hade 350 kronor i startkapital, fick 24 deltagare i den första årskursen. Hon var sedan Ruter Dams vd i 30 år innan hon lämnade över till Marika Lundsten. Gunilla, hur kom allt igång där 1987? Jag försörjde mig som PR-konsult och i den rollen så träffade jag ett nätverk som hette Ruter Dam. Och jag hamnade rätt snart i styrelsen och jag blev ännu senare frågad om jag ville vara ordförande i det där lilla nätverket. Men det Ruter Dam är ju inte det Ruter Dam vi tänker på idag. Alltså det enda det har ihop, det är namnet. Den organisationen var ingen stiftelse, det var bara ett löst nätverk. Och det som också diskuterades i det där nätverket, det var mentorskap. Och det tände jag på. Så att utveckla ett chefsprogram för kvinnor med målet som var viktigt för mig, nämligen fler kvinnliga chefer på hög nivå i stora företag. Och samhället var väldigt ovant vid att kvinnor var chefer. Kvinnor var fortfarande ofta hemmafruar eller sekreterare som man kallade det då. Det har blivit en väldigt stor förändring. Så att när Ruter Dam startade så kan dagens ungdomar inte ens förstå hur revolutionärt det egentligen var att starta en utbildning bara för kvinnor. För 5 år sedan skrev Gunilla och jag boken om Ruter Dams första 30 år. Vi skrev då bland annat att nyckeln det första året det var att hitta mentorer. Från början så var visionen att ha mentorskap, tunga mentorer, att hitta bra seminarier som skulle handla om makt och ledarskap och styrelsearbete och kvinnligt och manligt. Det var visionen redan från början. Och sen nätverket, att skapa ett viktigt nätverk bland de som var med. Så hur gick det till då det där första året att börja leta upp mentorer och deltagare? Vad gör man rent praktiskt? Ja, vad gör man? Det var ju helt tomt. Den i styrelsen som jag jobbade med, rent praktiskt, det var Anna-Lena Sjölin som var småföretagare. Och så var det jag. Så vi satt oss och tänkte. Och då handlade det om vilka mentorer vill vi ha. Och det var samtal med Bertil Olsson och övriga i styrelsen och deras nätverk. Började med Dagens Industri och tittade på börssidorna. Vilka företag ser bra ut. Och sen adress i telefonkatalogen. Sen ringa till växeln och fråga vad heter er koncernchef. Du jobbade hela tiden med företagen. Ja. Du jobbade med koncerncheferna. Ja, eller det var förhoppningen. Ja. Men, så målet var att de skulle nominera dels sig själva som mentorer men även kandidater att gå programmet. Ja, alltså att få dem intresserade, för de blev ju nyfikna när jag berättade. Att få dem intresserade av att prova och skicka deltagare. Och när de hade hört det här, om jag då i nästa steg med hjälp av mina stöd och dörröppnare i styrelsen kontaktade dem, så var det bekant. Så att det var en långsiktig förhoppning. Så vi gick vidare och startade Ruter Dam. Till den första träffen mellan deltagare och mentorer bjöd Gunilla in både Dagens Nyheter och Rapport. Ett 20-tal storföretag har varit ut valt sin kvinnlig medarbetare som var och en paras ihop med en äldre erfaren företagsledare eller före detta företagsledare, en så kallad mentor. Igår kväll hade Ruter Dam sitt första möte. Se till att relationen med mentorn blir öppen och bra. Och så berättade jag uppställd på en stol, så står jag med alla de här människorna och så berättar jag vem som ska ha vilken mentor. För det visste de inte innan, så det här var ju att inför full mediebevakning sätta igång ett litet experiment. Utnyttja dessutom det här genuina kontaktnätet. Fråga de övriga deltagarna till råds.
Mentor och lärjunge ska träffas regelbundet, liksom hela gruppen tillsammans. Och då ska de kvinnliga påläggskalvarna hålla föredrag för de övriga. Också det en träning i ledarskap. Det finns ju den klassiska rekryteringsgången med män som avancerar så att säga, från den ena ställningen till den andra. Kvinnor är det inte lika självklart. Det här nätverket tror jag ger en väldigt självtillit i chefsrollen, en trygghet. Först så hade vi gemensamt i styrelsen skapat en stiftelse. Jag var den som ansvarade för alla papperna och styrelsen och jag allihopa skrev på. Och jag stod som ordförande i den lilla stiftelsen eftersom det var jag som gjorde allt jobbet och inte fick något betalt. Och sen så fortsatte vi att jobba mot ett datum när vi skulle starta. Och när det närmade sig datumet så var det några i styrelsen, några herrar, som plötsligt sa att de såg att jag var ordförande och inte den som de hade trott. De hade inte läst ordentligt. Och då så sa den personen som var mest drivande att om inte det blev så att programmet drevs i en annan form så skulle han hoppa av. Nej, nu tar vi det lugnt, så jag. Och så fortsatte vi mot datum på starten. Allting gick bra. Och sen så dagen efter så kommer det brev till mig och till Bertil Olsson och till Anna-Lena Sjölin. Då skrev de så här. Att vi är glada över att Ruter Dam har kommit igång. Men vi har valt att hoppa av. Och anledningen är att Gunilla Arén nu driver Ruter Dam för egen personlig vinning. Och vi önskar henne lycka till. Och det här brevet skickar de även till alla mentorerna? Ja, men det var ju det de gjorde. Ja. De skickade till oss och till varenda mentor. Plus att de ringde varenda mentor och träffade dem och försökte få dem att hoppa av. Och det vet jag genom mentorer som har berättat att det var så. Vad gjorde du då? Jag var chockad och rädd. Och då så hade jag mitt stora stöd, Bertil Olsson. Och då satt jag på hans kontor där vi hade haft presskonferens ett tag innan. Och så sa jag, hur gör vi nu? Ja, Gunilla, sa han. Vilka vill vi ha med i styrelsen? Och så började vi prata om det. Och där var det Kurt Stefan Giesecke som då var en av de mest kända näringslivsprofilerna i Sverige. Han var redan mentor, så han var nummer 1 på listan. Och sen så var det några till. Och så skrev vi till varje mentor att vi var överraskande. Och att vi återkommer snarast med namn på en ny styrelse, Tjoff. Och det lyckas ni ju med. Ni hittar nya medlemmar till styrelsen. Ni får till och med in en blänkare i DN om det. Så då kan du komma igång med det första året och köra det. Och nu har du 24 deltagare första året. Och ska försöka få ihop ett program du aldrig har kört förut. Ja. Hur går det? Hur är de? De är nästan lite ditkommenderade av sina chefer. Eftersom det var deras koncernchefer som tyckte att det lät som en bra idé i våra möten och samtal, så accepterade de att testa programmet. Och det var olika känslor precis i början, vilket de inte sa, men jag har fått höra efteråt att de var lite skeptiska. Det fanns ju liksom inga sådana här grejer då. De kvinnor som hade kommit så här långt, de hade gjort det på egna meriter. De hade en bra utbildning och de hade i allmänhet en bra stöttande chef. Vilket de inte tänkte på som en del i varför det gick bra, tror jag. Men för dem kändes det som att jag behöver väl ingen hjälp. Ingen vill behöva hjälp. Och jag förstår den känslan. Och därför har jag alltid sagt att de som är med i Ruter Dam är duktiga på egna meriter. Och vi ska bygga vidare på deras kompetens och stärka med nätverk och andra saker. För ju fler kvinnliga riktigt höga chefer vi har, desto bättre är det för kvinnor överlag.
det gänget, de håller ihop fortfarande. Så att under året så blev de ett nätverk och de ses hemma hos varandra. Och det är en väldigt bra stämning. Så de är väldigt glada över det. Vi kan väl säga att just när de sågs Första gången? Så tänkte de, vad är det här? Och egentligen så tror jag att de hade aldrig sagt ja om till exempel inte högsta chefen hade sagt att nu testar vi det här. Det tror jag inte. Ruterdams 3 byggstenar, av dem är kanske den första och viktigaste mentorerna. Mitt personliga mål var fler koncernchefer bland kvinnor. Och för att hitta en mentor som kan bidra till att en yngre person, som då råkar vara kvinna, har förhoppning och möjlighet att kanske bli koncernchef i framtiden, då måste vi hitta mentorerna bland koncernchefer. Så att det var målet. Första året så var det få koncernchefer, men de var på hög nivå och bra. Och det var en del kvinnor, men de var på lite lägre nivå, för det fanns inte kvinnliga koncernchefer. Efter typ 2-3 år så började vi närma oss vårt mål med koncernchefer bland mentorerna. Och ganska snabbt så blev det att majoriteten av de svenska storbolagscheferna, välkända över hela världen, var externa mentorer i Ruterdam. Och jag kan själv känna att börja med 350 kronor i startkapital och haft stödpersoner och se denna fantastiska lista med koncernchefer på toppnivå. Det är väldigt roligt att känna att de har glädje av att vara mentorer. Det är givande för dem. De säger att de lär sig i mötet med sin adept och de ser problem som de inte hade en aning om kan finnas i stora företag. Och de flesta av dem säger också att det här är bra. Och då vill de ha med kvinnliga chefer ifrån sitt företag i programmet. Så de externa mentorerna, de kommer ju från ett annat bolag än adepten? Yes. Men sen så kom du på efter ett tag att det behövdes interna mentorer också, som var från samma företag som adepten. Hur föddes den idén? Man kan liksom inte göra karriär om ingen hemma har en aning om att man är med i ett program och kan vara med och sätta mål och bidra till utvecklingen. Så föddes idén med interna mentorer och det har vi haft sedan nästan hela tiden. Vi lärde oss ganska snabbt det. Och då är det viktigt att hitta en bra intern mentor och där kan inte Ruterdam och vi gissa vem som är bra för dem, för vi känner inte alla de företagen. Så det blir deltagarens eget beslut. Vi ger råd hur de ska tänka. Men på så sätt så finns det alltså interna mentorer som följer sin adept och som gärna vill att hon gör karriär internt. Den här interna förankringen är väldigt, väldigt viktig, och att ha en extern mentor som kan titta utifrån och se och ge råd. Men den interna mentorn känner kultur, organisation och kan på ett annat sätt se hur hon ska tänka inom ramen för sina framtida ambitioner eller sin utveckling. Så det blir väldigt bra att ha både och. Själva programinnehållet, en av de andra byggstenarna i Ruterdam, har ju legat ganska konstant sedan starten. Berätta mer. Det gällde att få ämnen som passar de som är med, deltagarna, och som de inte självklart kan ha hemma i sina organisationer. Och då ämnen som jag från början bar med mig, så var makt väldigt viktigt. Och frågan är, hur pratar man om makt? Där har det successivt utvecklats. Vi har också ämnen som kvinnligt och manligt. Jag bär liksom med mig att det är skillnader men ändå likheter. Och hur ska man kunna prata om det på ett klokt sätt? Sen bygger ju Ruterdam väldigt mycket på nätverkstänket, både inom den egna årskursen och mellan årskurserna. Berätta mer.
när de här deltagarna utsätts för tuffa situationer, och det hör till när du är chef i en stor organisation. Det är liksom en tidsfråga när de kommer och hur. Och då hörde jag en som berättade att hon var alldeles förtvivlad. Och det var på julafton, det hände någonting. Vad har hon inte berättat. Men hon var så stressad så hon visste inte vad hon skulle göra. Då ringde hon sina närmaste Ruter Dam-kompisar mitt på julafton, alla ställer upp. Alltså det är lite den andan som jag blir så glad när jag ser. Det är en av de viktigaste bitarna som vi har i Ruter Dam. Det är många som säger, för genom det så vågar de verkligen ta hjälp av sitt nätverk. Ditt egna nätverk när Ruter Dam utvecklades måste ju varit viktigt också. Vilka var viktiga människor för dig? Bertil Olsson har varit den absolut viktigaste personen. Ja, utan Bertil Olsson så hade Ruter Dam inte funnits. Och sen har han varit stöd och mentor under resans gång. Kurt-Steffan Giesecke som blev efter mig. Jag var ju ordförande precis i början. Kurt-Steffan med sitt namn förankrade Ruter Dam på ett väldigt viktigt sätt i näringslivet. Han var den som stöttade i kontakter med alla koncernchefer när de skulle tillfrågas om att både skicka deltagare och att hitta mentorer. I början kunde jag inte i eget namn göra det, för jag hade inte den pondusen. Och när han tyckte att han hade jobbat tillräckligt länge för Ruter Dam så hade han redan förankrat nästa ordförande, och det var Kurt G. Olsson som var ordförande i dåvarande SE-banken hette det då. Så han fortsatte att göra på samma sätt som Kurt-Steffan. Stötta oss, stå upp för Ruter Dam, så att de två i kombination med att jag jobbade hårt var väldigt väsentligt. Andra stödpersoner var Britt-Marie Bystedt som kom att bli vår första kvinnliga ordförande. Britt-Marie var mentor första året och hon hade egna erfarenheter av att det kan vara tufft att vara kvinna. Gunnel Duveblad var med i Ruter Dam 1993 som deltagare. Så Gunnel har ju varit en supporter till mig och till Ruter Dam sedan väldigt länge. Hon är ju nu vår Ruter Dams styrelseordförande. Claes Dinkelspiel var viktig som mentor men också som stödperson. Och han gav oerhört viktiga kontakter ifrån sitt nätverk som betydde mycket för mig och för Ruter Dam. I den dagliga verksamheten så var det ju du själv i början, men även där fick du hjälp sen. Efter 3 år så fick jag rekommendation om Ann-Marie Hedström. Duktig, noggrann, ordning och reda, omtyckt av alla, humor. Hon fick alla att skratta. En riktig klippa. För min talang är att hitta på nya saker och genomföra dem. Men man ska hitta en bra struktur med ekonomi och med administration och så vidare. Och jag gjorde det som behövdes. Men jag var inte den som kunde göra som Ann-Marie. Så hon la en basstruktur. Ann-Marie och jag arbetade tillsammans i 20 år. En annan person som var viktig, det var Charlotte Wibe. Charlotte hade jobbat med turism och varumärken, det var hennes paradgren. Så hon kom till Ruter Dam och ändrade på egen hand logotyp, typsnitt och allting utan att fråga. Det var ju bra grejer, men jag var ganska förvånad. Och sen visade jag dem för styrelsen och minns jag, då var Annika Falkengren med i Ruter Dams styrelse och sa hoppsan. Det är väldigt ovanligt att man kommer som nyanställd och inte frågar varken styrelsen eller chefen och bara kommer med ett sånt här komplett förslag. Men det är väldigt bra. Och sen har vi naturligtvis Marika som jobbade i Ruter Dam i 4 år.
och gjorde ett väldigt, väldigt bra jobb. Och jag är väldigt glad att Marika jobbade med oss, för det gjorde att hon senare kunde komma tillbaka och vara VD. Vi återkommer till henne lite senare. Jag vill bara fråga dig om din pappa istället. För du har sagt att han också påverkade din syn på organisationer och makt. När jag var liten, alltså han jobbade i företag som hade, framförallt hans första företag där han var rätt länge, så var det en intressant, svår ledningskultur. Jag satt och lyssnade på alla hans berättelser när det var middag. Det var jättespännande. Middagsbordet, när han berättade för mamma om sina utmaningar. Och jag satt och liksom lyssnade. Och det gav väldigt intressanta förståelser för saker som folk inte pratar om. Och sen så sa min pappa, när jag började med Rut & Dam, så sa han: Gunilla, i ett stort företag så är det klokt att ägna 25% av sin tid åt att förstå maktspelet och resten åt jobbet. Nu hoppar vi framåt lite i tid. Nu är vi framme vid år 2000. Ni får en helkvinnlig styrelse. Mm. Men vad är uppspelet till det? Det var i olika omgångar försök att ta över Rut & Dam ifrån olika håll. Tuffaste gången, det var när 2 personer i Rut & Dams dåvarande styrelse, de tyckte att eftersom de satt i en styrelse för en organisation som var väldigt lik, tyckte de, Rut & Dam, så skulle det väl passa väldigt bra ifall Rut & Dam gick ihop med den organisationen. Men jag insåg att det inte kändes bra. Så när det närmade sig en punkt som inte kändes alls bra, då var jag tydlig med vissa i styrelsen om att det var lite konstigt att den manligt dominerade styrelsen i Rut & Dam inte ville bidra till sin kvinnliga grundare och chefsutveckling. Och att jag trodde att det skulle nog vara intressant för media att kanske titta på det. Lugnt och fint så enades vi, eller lugnt och fint, vi enades om att det var dags att det skulle bli en rent kvinnlig styrelse. Så alla var överens om det. Britt-Marie Bystedt blev ordförande och vi hade väldigt glädje av att Annika Falkengren också kom med i styrelsen. Och det som kändes bra med den här styrelsen, så var det att där kände jag ett starkt stöd, eftersom alla hade deltagit i Rut & Dam och alla var stolta och glada över Rut & Dams framgångar. Och de var verkligen ett fantastiskt stöd i styrelsen för mig. Så då blev det en rent kvinnlig styrelse efter en liten intressant situation. Det måste funnits gånger du kände dig trött på detta ändå. Jättetrött. Ja. Som år 2000 gissar jag ett tag innan man bestämmer sig för att ta matchen. Ja. Nej, men alltså vissa gånger så det är inte förhandlingsbart. För jag har aldrig gjort det för egen skull eller någonting. Utan det är när någon inte är okej. Då gäller det att våga ta en match. Och det har jag alltid gjort. Under de 30 år som Gunilla drev Rut & Dam fanns även många tillfällen att fira, som 20-årsfirandet på Grand Hotel till exempel. År 2016 hände sedan en viktig sak. Ett nytt program skapades, Spader S. Det var många yngre kvinnor som gärna ville ha också möjlighet att gå Rut & Dam. Men de funkade liksom inte med vårt sätt att tänka. För vi hade från början så hade vi en väldigt tydlig struktur på vilka som var välkomna i programmet, utifrån att
de skulle ha glädje av varann. Därför så var det intressant att se om vi kunde hitta en annan nivå för de här yngre tjejerna. Och det var bakgrunden till Spader S. Reflektioner och tankar om de 30 år som har varit. Jag tänkte ge dig några nyckelord så får vi se vad du säger. Samspel. Ruterdam är utvecklat i samspel med mentorerna, med deltagarna och med mina stödpersoner och styrelsen. Det är ingenting utvecklas bara för man sitter hemma på kammaren och tänker själv. Det är samarbete, samspel och stöd. Ett annat ord, nyfikenhet. Jag tycker att det är så viktigt att hela tiden tänka vad kan bli bättre och hur kan vi hitta saker som passar just i Ruterdam och som inte alla andra redan har. Och där så är mina intresseområden det är psykologi, mänskliga värden, samhälle, globala bitar och självklart ekonomi och affär och såna här saker och ledarskap. Men genom att titta i tidningar och försöka fånga upp olika saker så har vi hela tiden prövat nytt. Ett annat nyckelord, problemlösande. Livet består av upp- och nedgångar och ibland så händer det saker som man inte har tänkt sig alls. Och problem dyker bara upp när man minst anar det. Och då måste man våga se dem, våga ta i dem och våga matcha och försöka lösa. Och det har ju varit många sådana saker i Ruterdam och du får inte bli rädd. Du får göra det bästa av varje situation för att komma vidare. Ett nyckelord du har lärt mig, ombestämma. Ja, ombestämma. När det händer nya saker, då måste jag våga tänka annorlunda än jag hade planerat. Jag kan inte sitta och ha en fast linje hela tiden, för livet är inte sån. Och det kallar jag att ombestämma. Kultur. Ruterdams kultur är och har varit sedan evigheter affär, kvalitet, resultat. Plus glädje. Glädje att fira saker när det går bra. Jag känner de som säger du ska aldrig vara nöjd. Jag tänker att det är ett storföretagsuttryck. För där ska man alltid gneta på och göra bättre. Och det håller jag med om. Men om du aldrig får riktigt glädja dig åt dina framgångar, när ska du då vara glad? Så vi sa, nu har det här gått jättebra. Vi firar när någon Ruterdam-deltagare har fått ett nytt jobb. Då säger vi grattis och alla hurrar för det. Man hurrar inte när någon blir av med jobbet, men då blir det en liten tårta för att trösta varandra. Så att göra glädje i lilla vardagen, det är viktigt. Oberoende. Att vara en liten organisation som likt en jolle guppar fram mitt på stora havet. Det har sina fördelar. Även om det kommer stora vågor så kan du bestämma dig för att styra. Men det kan ju också komma väldiga vågor så att du välter. Och då så kan det vara svårt. Att navigera i de bitarna är en utmaning. Samtidigt som det ger möjlighet, om inte vågorna är allt för stora, att fatta beslut om vad är bäst här och nu. Vi var aldrig beroende av en stor organisation som sa nu ska ni göra så här. Utan vi kunde tänka själva och det är också bra för då går det att arbeta snabbt och effektivt. Och blir det fel så kan man säga hoppsan, det här var inget bra. Då gör vi inte så här och så ombestämmer vi. Så att det är väldigt mycket fördelar, men du måste våga stå på dig och du måste ändå känna in att du kan jobba i den här vågiga världen. Efter 30 år bestämde sig Gunilla för att lämna över rodret för Ruterdam. Ordförande Gunnel Duveblad stod kvar för att ge samma stöd som hon gett Gunilla till en ny vd. Som blev Marika Lundsten, som tidigare jobbat på Ruterdam och nu kom tillbaka. I Ruterdam så jobbar vi med de här jätteföretagen som är som stora ångfartyg över Atlanten. Och att förstå de olika kulturerna, det var viktigt. Och det som Marika dessutom bar med sig så var det
var duktig på att hitta bra medarbetare, skapa god stämning i gruppen, skapa ett gott klimat och att stå upp och vara ledare. Hon hade under åren borta från Ruter Dam varit anställd som vd i en annan organisation. Det kändes som att hon skulle vara klippt och skuren för att komma tillbaka om hon bara hade lust. Och det hade hon och det var väldigt, väldigt roligt. Ja, hon fick ju dras med covid-pandemin nästan direkt. Hur driver man ett ledarprogram som bygger på möten och nätverk när storföretagen förbjöd sina medarbetare att resa eller gå på kurs? Ja, det klarade Marika. Hon gjorde det förnämligt på distans med massa aktiviteter. Ruter Dam utvecklas och går bra och i Spaderes så är efterfrågan större än det finns platser. Och i Ruter Dam så är det på samma sätt. Det är 5 år sedan du slutade. Saknar du det? Det är klart att jag kan sakna känslan. Men Marika som kommer med nya idéer och friska idéer. Det är dags för nytt blod och det gör hon jättebra. Och efter 30 år så har vi ju nu fler kvinnor på höga chefsposter. Det känns så roligt, för det var visionen när Ruter Dam startade, att se fler kvinnliga koncernchefer. Väldigt många av dem som jag är väldigt imponerad av, det är Ruter Dam-deltagare och de säger att utan Ruter Dam hade jag inte kommit där jag är. Så att det har varit en väldig skillnad när det började. Samhället var ovant för kvinnliga chefer. Kvinnliga chefer själva valde i allmänhet stabsjobb. Det var ovanligt att se kvinnor med ansvar för resultat och verksamhet och personal. Så det har verkligen hänt så mycket på de här åren. Bara för att vi ser många kvinnliga chefer på de här nivåerna så är det inte så att man kan koppla av och säga att nu är det lugnt. Vi ser att det fortsätter att finnas anledning att jobba. Det är framförallt eftersom man tror att nu har kvinnor så många chanser, så vad ska vi hålla på och satsa på kvinnor för? Nu är det bara att ta den som är bäst. Men bakom kulisserna så är det fortfarande det här tunga maktspelet. Det är en process som går upp och ner och som där vi i Ruter Dams styrelse, när vi hör exempel på utmaningar, säger ja, folk säger att nu behövs inte Ruter Dam längre. Men när vi tittar på verkligheten så är vi överens om att det behövs verkligen lika mycket nu som förr. Och vi är besjälade av Ruter Dams och kvinnors fortsatta utveckling. Och det kommer vi fortsätta vara.